Nu ska vi börja med eh, grundkursen, då, grön. tal handlar det om. Eh, vårt tal i, i Sverige, den som vi använder i Sverige, vi har tio siffror som ni ser där. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 och det är tio system använder vi. Eh, andra länder så använder kanske något annat Maskinerna till exempel använder man eh, vad heter den? Eh, binärt till exempel. Eh, eh, klockan använder man 12 till exempel. Så det finns olika men våran är tio systemet då. Så vi ändrar noll till 10 och sen Börjar vi om till exempel. När vi började räkna så heter den naturliga talen. Alltså vi började 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Varför 0 inklusive där? Därför att när det är 10 vi måste använda 0. Men när vi började räkna så började vi med 1. Och till evighet då om man ser så. Den högste du vet är att det finns en till högre än det så det är oändligt. Då heter den naturliga talen. De naturliga talen och de hela negativa talen bildar tillsammans de hela talen. Så när ni, går, ni gick till kanske sjuan så börjar man prata om negativa tal. När kan man använda negativa tal? Det kan man använda när det är kallt till exempel. Vatten blir is. Så det är, det fryser, man fryser, man måste ha Minus så minusgrader tittar man Så om det är mindre än noll, alltså om det är till vänster av noll så representerar vi negativa tal. Många vuxna har eh, lån till exempel. Då heter det en kredit. Då är det negativ. Om man ser så. Då är hela tiden alla dessa hel, hela talen. Rationella talen, vad är det? En, vi går till irrationella då. Rationella talen, till exempel ni har decimaltal som ni kan använda som bråktal, till exempel som kvot. Till exempel 0,5 kan man använda till en halv, till exempel. 3,2 kan man använda 32 tiondelar till exempel. Så det går. Eller 0,99 kan man använda 9900 delar. Det heter den rationella talen. Om det inte går, till exempel roten ur negativ 3 är äh, negativ ruten ur 3 eller ruten ur 2 eller pi ruten ur 5 till exempel. Pi har ni använt i cirkel. Det här är irrationella tal. Det går inte att använda kvot till dem. Det är så pass många tal efter äh, nej, det så pass många decimaltal så det går inte. Och Allt i den här nu då om man samlar ihop alla dessa talmängder eller grupper då heter den. Rationella tal då. Äh, rejäla tal, förlåt. Då heter det rejäla tal. Så det är noll där, vi har två, vi har ett kanske någonstans här, vi har pi. Kanske vi har roten ur två någonstans här och roten ur tre är negativ roten ur tre, här är det. Den största av alla heter rejäla tal. Den minsta av alla heter naturliga tal. Den som vi lärde oss först. Och här är frågorna som ni skulle ta hand om. Ni skulle titta på den. Jag ska göra en annan video på de uppgifterna. Så att ni... Men det är en annan video då. Som jag ska berätta. Vad ska man tänka till varenda uppgift.